Det är jackpot på Lotto den här veckan. 69 miljoner. Plus att jag kanske redan är miljonär. Ja, jag har en oskrapad trisslott i plånboken som jag haft i över ett år. Ska du inte skrapa den? Nej, jag gillar känslan av att gå omkring och veta. Kanske är rik. Fan, om jag vann, jag skulle tjacka ett flygplan direkt. Jag såg ett program om private jets på Discovery igår. Så jävla nice. Ja, jag såg också det där. Eget sovrum på planet, heltäckningsmatta. Fatta vad punärne man skulle få. Alltså. När är det man ska lämna in det där Lotto? Igår klockan 6. Men vad fan? Jag är väl säker på att det var lördag idag. Men det är lugnt. Det är bara att ni slutar röka och lägger undan cigpengarna i 10 000 år. Det måste ju finnas något jävla sätt att bli riktigt rik på. Verkar inte så jävla svårt att råna en sån där värdetransport i och för sig. Vi bara slänger ut lite spik på vägen. Det är som att ta godis från småbarn. Jag har fattat hur de kan köra omkring obeväpnade i de där glassbilarna och förvänta sig att folk inte ska råna dem. Att de inte har pickor. Men vad fan ska de med pickor till när Arklöv kommer vevandes med värsta kanonen? Ska de sitta där på huk bakom bildörren och bara pew pew pew? Det är en hel del pengar i de där. Synd bara att ingen av era körkort. Man kan ju inte direkt sätta sig och vänta på bussen när man har rånat en värdetransport. Vad fan? Jag vet att jag hade den här.